I'm gonna think about the four. Four, come on. Yes. Och sen ner till knäna. Upp. Yes, bra. Fuck yeah. Surprise, motherfucker. Ja, sen hänga. Just där. En till. Yes. Och nu två höger. Come on. Just där. Yes. Tränar samma alla shrugsen. Trapezius. Sånt. Ja, nära bara. Ja, vi får bra footage video här. Yes. Ja.